Hej! I denna videon så vill jag gå igenom ArrayList och hur man kan lägga till objekt till en ArrayList. Så ArrayLists är samma sak och fungerar på samma sätt som Arrays. Den enda skillnaden är att ArrayList kan växa och krympa i storlek. Men en array är fast vid den storleken som man definierade när man skapade en array. ArrayList har möjligheten att växa och krympa. Så man kan lägga till saker och ta bort saker. Och då kommer storleken på ArrayListen att anpassa sig efter det. ArrayList är också väldigt, väldigt trevliga och bra att använda sig av när man jobbar med objekt som man har skapat från till exempel sina egna klasser. Men annars är de i princip samma sak. För att kunna skapa ArrayList så måste man säga till Java att Java ska importera biblioteket java.util.arraylist. Men om man försöker skapa en ArrayList så läggs det här import statementet till automatiskt. Men om man skulle använda en annan IDE, alltså inte IntelliJ utan kanske något annat, då är det inte helt säkert att det läggs till automatiskt. Men det här biblioteket innehåller konstruktionen ArrayLists. Sen när man skapar en ArrayList så är det ganska straightforward. Man skapar en ArrayList. Och sen kommer krokodilmunnar, en till vänster och en till höger. Och här emellan så måste man skriva vilken typ av data som den här ArrayListen ska hålla. Och i det här fallet så är det ju bil vi arbetar med, så det är det den datan som vi vill att ArrayListen ska hålla. Därefter kommer biten där vi namnger listan. Och då eftersom den ska hålla bilar så kan vi döpa den till alla bilar. Därefter definierar man ArrayListen till att vara en new ArrayList. Och sen får man ange typen en gång till här. Och nu på rad 11 så ser ni alla stegen man behöver gå igenom för att skapa en ArrayList. När man sen vill lägga till objekt till ArrayListen så finns det inbyggda funktioner för alla ArrayLists. Och det finns väldigt många. Det finns get och add all och clear och så vidare och så vidare. Det finns jättemånga olika sätt att använda det här på. De viktiga sakerna här tycker jag väl kan vara get om man vill hämta på vilken position någonting ligger. Add om man vill lägga till nya objekt till listan. Clear kan vara intressant, då tömmer man hela listan. Remove, då kan man remova, ta bort ett speciellt objekt. Man kan ta bort det sista objektet, det första objektet eller någonting i mitten. Size tycker jag också är väldigt intressant, eller om det nu heter size. Så size ger en storleken, hur många objekt som ligger i listan. Men vi vill använda oss av add. Och därefter så vill vi lägga till bil 1. Och de andra bilarna också. Bil 1, bil 2 och bil 3. Efter detta så kan man använda sig av listan. Och om jag då kanske vill skriva ut märke, eller jag vill skriva ut en av bilarnas information, då kan jag nu säga alla bilar, punkt, och då använder vi den som heter get. Och nu kan jag välja med ett index vilken av bilarna jag vill komma åt. Och precis som arrays så är ArrayList indexbaserade. Och den första objektet i en ArrayList börjar på position 0. Så nu om jag använder mig av nollan så kommer jag få den första bilen. Och det jag vill göra sen är att jag vill skriva ut alla dess värden.
Nu kommer vi faktiskt få ett litet fel här. Och jag spelade in den här videon innan och då satt jag i en kvart 20 minuter innan jag hittade felet. Jag kör den här koden nu för att visa er problemet. Nu står det så här att bilen har Ferrari som märke och 120 i hastighet och den är röd. Och om jag tittar här så ser jag att men det är ju jättekonstigt för att på index 0 borde BMW ligga, inte Ferrari. Och det tog faktiskt ett tag innan jag märkte att när jag visade vad static var för någonting så hade jag ju markerat märket som static. Och när jag gör det så är det sista objektet som jag skapar, det sista objektet som jag skapar, sätter den statiska variabeln till Ferrari, vilket innebär att alla bilarna får märke Ferrari. Så viktigt, viktigt att sådana här saker är svåra, kan vara svåra att hitta för att man får inget felmeddelande av dem, men de skapar ju definitivt ett oönskat beteende. Så om jag tar bort static här nu, sparar och så testar jag att köra igen, så ser vi att då har det löst sig. Så på det här sättet så kommer jag åt värdet. Så man kan säga att ArrayList består av tre delar. Den första delen är skapande av ArrayList. Den andra delen är lägga till items till ArrayListen. Och den tredje delen, den är att man kommer åt items och använder sig av dem. Men det stannar inte riktigt där. För att det här är ju trevligt. Det är trevligt att lägga till alla objekt som man har i sitt program eller i sitt spel eller vad det nu är man gör. Till en lista som man har tillgång till dem. Men ArrayLists går lite hand i hand med loopar. Så nu kan vi se här att jag skriver ut alla värden för bil 0. Och om jag vill skriva ut alla värden för alla bilar så måste jag göra på det här sättet. Och det funkar ju just nu eftersom jag har tre stycken bilar. Men om jag skulle ha 25 000 bilar, då skulle det här bli ganska ohållbart. Så därför vill vi använda oss av en loop. Och här när vi kommer åt objekten vill vi använda oss av en loop. Eftersom en lista eller en array håller många saker så vill man nästan alltid använda sig av en loop för att använda sig av alla saker på ett smidigt och snabbt sätt. Och loopen som vi kommer använda oss av för det här är en loop som heter Java for Each. Och här har vi en hemsida som heter Geeks for Geeks som vi kan titta på som ett exempel. Så här är syntaxen för en for loop eller för en for each loop. Och då har vi för varje bil i ArrayListen. Och detta här, man skulle kunna skriva det med en vanlig loop. Störigt. Men detta är en for each loop. Och här kan vi nu också se något exempel på detta. Så här har vi en for each loop. Så för bil, bil, i bilar. Så om vi tar den här biten och så lägger vi den här. Så ska vi ändra den här datatypen till bil. Bilen. Och därefter kommer vi till ArrayListen, alltså listan. Så det här betyder för varje bil i listan alla bilar. Vad vill vi då göra med bilen? Jo, vi vill skriva ut alla värden. Så det här betyder att en loop görs ju sin kod om och om igen. Och för varje bil så kommer vi ge den bilen som vi är på till variabeln bilen här. Och sedan kommer vi använda bilen för att skriva ut dess värden. Och sen nästa gång i loopen så kommer nästa bil att bli tilldelat till bilen så att vi kan skriva ut dens värde.
och så vidare. Och om vi kör koden nu så kan vi se att på det här sättet så kommer vi åt och skriver ut alla värden. Och vi kan ju ändra alla värden på alla bilar också, men här har ni ett exempel. Så detta här är ArrayList, och ArrayList är ganska kompakt kod som gör precis det det ska med objekt. Så tack så mycket för det och ha det bra.